Vem var Drelo och varför försvann han? Saleh Abdullah var en ung somalisk grabb från Husby, Stockholm. Han fick alltid se gatulivet i första hand. Men mellan dessa busigheter som han blandades in på så började 16-årige Dre rappa med grabbarna på skoj i fritidsgården. Över natt fick han både förortens öron och hjärta. Det roliga är att i början så visste ingen hur Dre såg ut. Han var nämligen en anonym rappare. Jag trodde jag var vit. Ja, walla, jag trodde det var vit. Jag kommer ihåg. Walla, man sa till mig, ey, det här känner han är vit, walla. Jag kommer ihåg första låten jag hörde av Dre. Jag satt i klassrummet och hörde min vän garva. Av nyfikenhet, jag gick upp och kollade, vad är det han gör liksom? Han kollade nämligen på en musikvideo av Dre och för låten långt ifrån samma. Och jag tyckte låten var fet, så jag tänkte, vad fan garvar han åt? Han sa, han har aldrig sett en blatte sitta på en släde med vargar. Han stack ut, han var karaktär, aldrig karaktärslösa. År för år gick och Dre blev bara större och större. Han tog med sig hela nya generationen av rappare i sin musik. Einar, Adel, Asme och fler. Innan du visste det så släppte han en av Sveriges största låtar någonsin. Pippi. Wow, vilken hit. Den hade över 56 miljoner streams och den vann pris efter pris. Dre var på topp. Han drog upp hela svenska rapgenren med sig till en helt annan nivå. Han hade fått orten rap att slå hemma hos svenskarna. Hela Sverige lyssnade på Dre och hänger nu. Dre la upp på sin story detta. Shushu folket, jag lägger ner med min musikkarriär för att fokusera på det som är bättre. Jag kommer fortsätta mitt kreativa arbete, men på andra sätt. Tack. Det tog inte lång tid innan Dres låtar försvann från Spotify. Och det fick bli slutet av en era. Dre var en av de mest kapabla rapparna i Sverige utan snack. Han blomstrade alltid i sin kadens, attityd och det charmiga förutspråket i sina rader. Han beskrev situationen på ett sätt som inte hade hörts innan. Jag menar, Shonon jämförde sig med Pippi Långström. Vem gjorde sånt? Riktig legend. Han kommer alltid saknas. Vad tycker du om Dre? Kommentera.